Matt, Johan Winberg. Kommer från Malmö. Och det var det bästa med den här resan? Ja, det är ju matchen utanför veckan. Ja. Och vinsten givetvis. Har det varit kul? Nöjd med? Ja, absolut. Kanon. Kul. Tackar för allting. Ja. Hallå då, Peter Johansson. Just det. Ja, just det. Hässleholm, eller hur? Ja, just det, så var det, ja. Och vad var det bästa med resan? Ja, det är ju alltså allt folk och matchen framförallt också. Du är nöjd? Som tur var så var det några skåningar med. Ja, det är härligt. Ja. En skåning som gjorde ganska bra från sin match. Precis, absolut. Daniel Andersson. Tack. Tack. Vad bästa resminne på dig? Du får säga vad du heter först. Fredrik Holmqvist, jag har de svenska spel. Fantastisk resa. Ja, du är nöjd. Mycket, mycket bra. Fotbollen var underbar. Bästa minnet? Är det matchen eller? Ja, matchen är absolut bäst. Absolut bäst. Zlatans mål kvalar in ganska högt på den. Nej, ja, jag tror den kommer... ja, än så länge så är det bästa målet igen. Än så länge. Jaha, det är faktiskt... Snyggaste var ju det andra. Ha det bra. Hej killar. Tack. Du säger vad du heter i kameran. Mattias Zlatan Kerki. Just det. Och vad är det bästa med den här resan för dig? Det är nästan en som kan gissa. Ja, det var matchen faktiskt. Det var inte det. Var inte vinsten. Men du måste ju säga något här. Du är helt sinnessjukt. Tack, stort tack. Hur lyckas du pricka in det här? Jag lyssnade inte på Tommy Svensson. Ja, just det. Så. Ja, det är bra. En jävla sjuk tur. Ja, får man säga. Sen att du går och spela på den. Det kan bli ett hyfsat odds förmodligen. Då hade jag varit nöjd med priset. Tack. Nej, ska köra ett bästa reseminne med dig. Får säga vad du heter först. Cecilia heter jag. Ja, och du kommer från? Västerås. Och vad är det bästa med resan? Matchen igår. Förstår jag. Är du nöjd med hela arrangemanget? Och... Ja, absolut. Vad kul. Ja. Bra, tack. Du tar ett bästa reseminne med dig. Ja, alltihopa, men naturligtvis när Sverige är ett lag. Ja, och du heter? Johan Dyr. Och kommer från? Lidköping. Just det, tack. Ja, det är en bekanting också. Tjena. Kör bästa resminne med dig också. Ja, det var nog 1-0 målet. Ja, jag har jag med dig där faktiskt. Det kan du få göra sagt. Ja, tack. 2-0 målet var ganska fint. Är du nöjd med resan? Ja, det var riktigt trevligt. Ja. Jättetrevligt. Kul. Du tar bästa resminne med dig då? Får du ta ett bästa resminne med dig i kameran här? Mitt bästa resminne? Just den här resan då, inte ett Mallis 85. Ja, det var väl att jag fick se Sverige göra mål för första gången när det verkligen hjälpte någonting. Så det var jättekul. Kul. Har du sett flera landskamper innan när det inte har blivit mål, eller var det första landskampen? Nej, jag var nere vid och såg Sverige till en Tobago också. Ja, grattis. Och du heter? Och du heter? Håkan Lagerqvist. Just, och kommer från? Visby. Jajamän. Från ön. Jajamän. Tack. Ta bästa resminne med dig. Ja. Ja. Allt. En fantastisk, helt sjuk resa vid en stämning. Du är nöjd? Ja, mer än nöjd. Det kunde inte bli en bättre resa. Fantastiskt. Och Zlatan. Ja. Det vill inte säga mer. Ja. Ta bästa resminne med vår vän från Karlskrona här också kanske. Var det vinsten här? Du vann på planet, eller? Ja. Du kom tvåa, va? Tävlingen. Nej. Men det var ju skönt att få visa att man är jävligt duktig tippare. Det är bra. Du är nöjd med resan, eller? Mycket nöjd. Ja. Jag har varit kanon med det. Kul. Sådär. Ha det bra. Så bästa resminne från Umeåsonen här också. Umeåsonen, bästa resminne. Jag får på smärtsen. Ja. Jag sa rätt bra med er runt natten. Du är nöjd med resan? Absolut. Det ska vara rejält illa när det är gratis. Det är lite skönt. Ja. Sant.